Hej allihopa och välkomna till del 2. Idag kör vi invändig tvätt. Vi kommer använda oss av Tershine-produkter, Vision och OPC Cleaner. Vi kommer ju naturligtvis använda OPC Cleaner bra mycket mer än Vision, men skitsamma. Vi börjar med att plocka ut stolarna så att vi får in kameragrejer och ljus här inne. Så tar vi det därifrån. Och vi börjar med att ta ut stolarna. Och då börjar vi här. Här är en liten stjärnskruv. När den har kommit fram hit så sitter det en liten skruv här. Även här bak sitter det ju kåpor över skruvarna, och för att få bort de här kåporna så tar du tag här med fingern, drar bakåt samtidigt som du trycker ut den sidan och den sidan. Sen tar du en skruvmejsel här och så forcerar du den lite försiktigt så. Sen drar du bara ut den. Nästa grej man vill ta bort är den här kåpan för att kunna få loss bältet, för att den kommer att sitta kvar i stolen om vi tar ut den, så att den måste ju bort. Och då har vi en stjärnskruv här nere. Och vi har även en stjärnskruv i framkant här. Okej, då tänker jag att vi tar ut baksätet, och det är inte så himla svårt, man bara trycker in här nere och lyfter uppåt. Sådär, då har vi plockat ut baksätet, vi har fått ut framstolarna. Nu ska vi bara ta och lyfta ut mattorna och allt löst skräp, sen ska vi börja dammsuga här. Sådär, då var vi inne på nästa grej, och då tänkte jag ta tag i stolarna här. Vi ska ta och köra samma medel på dem, det blir APC hela vägen. Den vänstra stolen här är ju förarstolen. Man kan ju se att det är en ganska stor skillnad på förarstolen gentemot passagerarstolen. Men jag tycker att vi sätter igång och försöker få bort det här. Så att vi ska försöka få den att se ut lite mer som passagerarstolen här.
varmt det är. Det är 25 grader varmt här inne, tror jag. Jag vet inte hur varmt det är inne, men det är alldeles för varmt för att stå här och filma idag. Nog om det. Nu tänkte jag att jag går igenom lite snabbt produkterna som vi använt här och som faktiskt klarade sig med i den här, i de här två videorna jag gjorde nu. Det var två stycken som inte riktigt kom med. Apex Plusen hann inte göra hela bilen, det började regna. Tyvärr, vi får ta de här två grejerna en annan gång. Jag hann bara inte den här gången, tyvärr. Så jag ställer undan dem, tänker inte ge något betyg på dem. Mina favoriter kan vi börja med. Refracten och Purify S. Riktigt, riktigt bra grejer. Köp dem nu. Alltså lägg dem i rekondlådan för att det här är riktigt bra grejer. Ceramic Quick Coaten. Dryg s***. Och jävla vad lätt det är att torka av den. Fantastiskt resultat. Jättebra Quick Coat. Kan rekommendera den alla dagar i veckan. Prova den. Ni kommer få samma uppenbarelse som jag har. Riktigt bra grej. Purify S en shampoo. Skitbra. Tar ett, kanske ett dygn, två timmar sådär i torka innan man ser det fulla resultatet. Men har du ett bra grundjobb, suverän sån här vardagsbiltvättmedel, skitbra. Tar inte grov smuts, men har du som sagt ett bra underlag så kommer den här göra att det blir riktigt bra bling i grejerna. Riktigt bra, kan starkt rekommendera. Vision, en vanlig glasputs. Funkar jättebra. Men det är bara en vanlig glasputs, inte så mycket ord om den egentligen. Gör ett fantastiskt resultat, lämnar inga streck efter sig eller någonting sånt. Turshines OPC, skitbra, lite klem kanske, men lämnar efter sig ett jättebra resultat. Absolut inget kladd eller något sånt här konstigt man kan få från vissa när det har torkat då. Utan den lämnar en ren, fin, torr yta. Suverän, skitbra underhållstvätt för inredningen. Det var allt jag hade för idag. Hoppas att ni tyckte om det. Om ni gjorde det, tryck gärna en tumme upp. Lämna gärna en kommentar. Skriv gärna vad ni tycker om de här lite kortare, mer effektiva klippen. De är lite mer pang på. Jag tror att det blir lite roligare än att säga att jag står och tjötar i 20 minuter. Det är en lite ny idé att prova här. Ja, just det! Lite bonusmaterial också. Jag ska hämta. Den kommer ju ramla. Ja, jag har köpt lite ljuddämpaplattor som ska upp i taket. Så förhoppningsvis så blir vi av med lite av det ekande ljudet. Men det blir till nästa gång. Tills dess, ha en bra dag, ha en bra vecka, så syns vi i nästa klipp. Ha det gött! Hej!